Hejsan, det här är Johanna på Sensilie Johanna. Idag ska jag prata om mina 4 bästa böcker lästa 2017. Alltså de som jag har tyckt bäst om så här långt i år. Nu är det ju augusti så egentligen skulle jag vilja gjort den här i juni. Men jag tänker ändå att vi kan summera det jag har läst som har varit bäst så här långt. Vissa av böckerna har jag inte pratat om tidigare. Och vissa har jag nämnt i en tidigare video. I början av januari, inför författarens Sverigebesök, så läste jag Vända hem av Ja Gyasi. Och jag spelade in en video om den här tidigare i våras som jag aldrig publicerade. För att den var så svamlig och jag hade så mycket jag ville säga om boken. Men jag kände att jag inte kunde göra det på rätt sätt, så att vi gör ett nytt försök den här gången. Vända hem, eller Homegoing som den heter på engelska, handlar om 2 halvsystrar i Ghana på 1600-talet. Den ena säljs som slav till USA och den andra gifter sig med en vit slavhandlare. Sen får vi följa om det är 7 generationer från de här halvsystrarna, som för övrigt inte känner till varandras existens, ner till modern tid. Och i början av boken så finns det ett släktträd, och det behöver man använda sig av, för det är väldigt många karaktärer att hålla koll på. Och de här systrarna finns med i första kapitlet, och sen så ser man spår av dem, men det är hela tiden nya personer, och det är varannat kapitel Ghana och varannat kapitel USA. Den är helt fenomenal. Det här är Jas debutbok, och det är så svårt att tro att det är en debut, för den är så himla bra. En annan bok som jag kommer att prata om är jättetjock. Den är faktiskt bara på 330 sidor, men ändå så är den så full av liv och berättelse. Ja, att jag var helt upptagen av den. Och när jag fick möjlighet att träffa jag på ett evenemang på Norstedts i januari, så blev jag nästan tårögd, för boken har betytt så otroligt mycket för mig. Personligen likväl som att det var en fantastisk läsupplevelse. Så Vända hem är en av de 4 böckerna. Efter det, lite senare under våren, så läste jag en bok som heter Holding Up the Universe av Jennifer Niven. Den här boken har kommit ut på svenska nu precis, och då heter den Vända världen rätt, och ges ut på Gilla böcker. Det här omslaget har jag jättesvårt för, så därför kommer jag använda mig av den engelska. Den här handlar om 2 karaktärer som går på high school. Den ena är förlåt, ett tag sedan jag läste så jag kommer inte ihåg namnen. Den ena är Jack, och han är ansiktsblind. Och inte på det där sättet som vissa av oss är, att vi inte känner igen ansikten på personer vi har träffat förut. Utan han minns inga ansikten, inte ens sin egen familjs. Och sen så har vi Libby, som är USAs fetaste tonåring, och som för något år sedan var tvungen att... brandkåren var tvungen att bryta sönder taket och lyfta ut henne med en kran när hon behövde uppsöka läkarvård. Och de här 2 personerna, på grund av saker som händer, får med varandra att göra. Och den är så himla bra. Jag läste hennes All the Bright Places, Som stjärnor i natten tror jag den heter. Ja, Som stjärnor i natten här bakom mig. När den kom ut. Och den tyckte jag var suverän. Som handlar om någonting helt annat. Mer psykisk ohälsa. Men den här, alltså den var ännu bättre. Och jag trodde att Jennifer Niven bara hade gett ut 2 böcker tidigare. Eller att hon bara hade gett ut 2 böcker. Då den första och den här. Men det här visar sig vara hennes 2 första ungdomsböcker. Hon har skrivit vuxenböcker innan. Men ja, alltså jag gillar den här jättemycket. För att, alltså det är så lätt att tänka sig de här 2 personerna som så här stereotyper. Den ena är den här feta tjejen och så den här spexiga killen. Men den har så mycket mer djup än så. Och karaktärerna är så mycket mer komplexa. Ja, så den här... seglade såklart snabbt upp på topplistan.
Sen blir det två böcker som det blir mycket svårare att prata om utan att bli berörd. Så vem vet, det kanske kommer en liten tår. Ja, vi kör väl då. Tegelstenen, som jag har pratat lite om förut. Och det är då ett litet liv av Hanya Janna Giara. Och den här läste jag i somras. Och dels vill jag inte avslöja någonting för er vad som, för mycket av vad som händer, för att det fråntar av läsupplevelsen. Men det är också så svårt att prata om den, för å ena sidan så är det en otroligt vacker, varm berättelse om de här fyra killarna som man får följa från att de är lite innan 20 till att de är några år efter 50. Till att vara bland det brutalaste, hemskaste, sorgligaste jag någonsin har läst. Och du slängs mellan lite hopp och förtvivlan under läsningen, för att den heter Ett litet liv, men det känns som ett jättestort liv. Och eftersom den är så tjock, men också själva läsupplevelsen är jättetung att hålla i, hålla upp så här statiskt. Så den heter Ett litet liv, men den är inte liten på något sätt. Så det är fyra killar. Det är JB som är konstnär, Malcolm som är arkitekt, Willem som är som är skådespelare, och Jude som är advokat. Och de här möts på college, och sen så är det en vänskap som består långt upp i åren. Och vissa av dem har haft riktigt hemska liv och vissa av dem inte. Och vi får följa dem i olika kapitel. Så att det är inte bara en berättare, utan vi får följa dem när de är i det kapitlet som till exempel handlar om Jude, så är det Jude som också är berättaren. Och den här, jag har vissa problem med den, det har jag. Den är för tjock. Vissa stycken hade kunnat strykas. Det är lite, när det gäller Jude så tycker jag att hon brer på lite för mycket. Två av alla saker som händer honom hade varit gott och väl. Men ja, jag har två kompisar, Angelica och Jenny, som hade läst den här innan mig. Efter att jag läste den, eller under tiden jag läste den, så tror jag att hela mitt Instagram-flöde svämmade över av andra bokälskare som också tog sig an den. Men jag visste att de hade läst den förut. Och jag skickade så här sms, bara, det här får inte hända, händer det här? Och Jenny speciellt, hon bara så här, bara fortsätt läsa. Jag bara, men jag klarar inte mer. Och mina grannar måste ha trott att jag var ett skadeskjutet djur när jag läste färdigt den. För de sista 100 sidorna så grät jag och hulkade så otroligt mycket. Men ja, det här är, för mig är den så bra som alla säger. Men å andra sidan så är det här en bok som antingen får bottenbetyg eller toppenbetyg. Och av mig så får den ett toppenbetyg. Så då kommer vi till den sista boken, och det är The Hate You Give av Andrew Thomas. Även den precis på svenska. Ska se så vi får något rätt håll. Så ser den ut på svenska. Och här föredrar jag det svenska omslaget, så vi lägger ner den engelska. The Hate You Give handlar om 16-åriga Star, som en kväll hem på väg från en fest tillsammans med sin bästa barndomskompis Khalil träffar på en polispatrull som resulterar i att Khalil skjuts av en polis. Och boken kan ses som en del av rörelsen Black Lives Matter från USA, som handlar om polisens övervåld och brutala våld mot svarta personer, och där svarta personer har mördats av polisen. Även här, precis som Ett litet liv, det är lätt att säga att Ett litet liv handlar om en brutal barndomsuppväxt för en viss person som är väldigt central i boken. Och den här går det att säga att den handlar om polisvåld. Men samtidigt så är den så otroligt mer mångfacetterad än så. Och jag kan känna igen mig jättemycket i Star. För Star bor i Garden Heights i ett område som kallas för inner city, det som för oss är innerstan. Men i USA är det en dålig sak att bo i innerstan, du ska hellre bo ute i en förort.
Och den här, det här bostadsområdet är präglad av gängkriminalitet, av våld och droger. Och hennes pappa har varit för detta drog... vad heter det? Att man säljer drogen. Men hennes föräldrar har bestämt att hon och hennes bröder ska gå i en mycket bättre skola än den som är i deras närområde. Och det är nog i de delarna som jag kan känna igen mig, för Star känner att hon har som två personligheter. En som hon har hemma och en som hon har i sin vita övre medelklass skola. Där hon tänker på hur de pratar och hur de klär sig och sådär. Och det är just det som, förutom då det här mordet som sker och konsekvenserna och det som händer efter spelet efter det, så handlar det jättemycket om identitet, om lojalitet, om familj, och ja, det finns lite kärlek i den också. Och den här, alltså, jag läste den så sakta för att jag ville inte att den skulle ta slut. Så att jag kunde så här känna att så här, jag läser två kapitel och sen så lägger jag undan den några dagar, för ja, jag ville inte att den skulle ta slut. Och den tog slut förra helgen och det kändes jättejobbigt. Ännu tråkigare är det att Andrew Thomas kommer till bokmässan, som jag inte ska på i år, för att jag hade så gärna velat träffa henne och säga hur mycket hennes bok har betytt för mig. Så, det var de fyra böcker som jag har läst och gillat bäst så här långt 2017. Nu har vi ju en höstsäsong kvar innan vi kan summera det här året, och jag vet att det kommer flera böcker som jag är jättespänd på under september, oktober, november. Så att vi får anledning att återkomma i typ januari och kolla över 2017 som helhet. Men det var allt jag hade för idag. Ni får hemskt gärna tala om vad ni har läst och gillat allra bäst så här långt av 2017 i en kommentar nedanför. Ha det så bra, så ses vi snart. Hejdå!